Jag tänkte till och möt mig själv i varandra, så tänkte jag, fan vilket coolt jobb jag har. Och fan vilken fantastisk publik jag får spela inför. Jag visste att jag ville bli artist redan när jag var 6 år gammal. Då stod jag hemma på spegeln och mimade till en massa låtar. Och dansade för den delen. Sen sjöng jag sjöng faktiskt en låt på min morsas bröllop när jag var 6. Den heter Vandraren. Det var ett jävla konstigt låtval. Det är ont men går ändå, du kan alltid vända om. De skilde sig sen också. Så att, jag har alltid undrat av den låten. I alla fall, efter det så fick hela släkten reda på att man kan sjunga. Så då fick man sjunga på varenda släktfest. Det tyckte jag var lite svär. Tills att vi står på en riktigt stor scen i Helsingborg. Sen dess har jag alltid velat bli artist. Det jag inte visste när jag var så liten, det var att när man har kommit så här långt så skulle man ha allas ögon